Sen har vi Martin som också är SO-lärare och Lars heter han. Då försöker navigera i samhället. Sen har vi både Stella, spanska och idrott. Sen på den här sidan har vi någon som inte behöver presenteras. Men tackas av Isabelle. Som alltid finns där för eleverna. Sen har vi skolans administrativa lyder av Bella. Sen har vi Sara
Gustafsson, skriva rätt och läsa bra. Jag talade. Sen har vi Ove. Sen har vi Anushka som har engelska och idag har varit en fantastisk hjälp med att skriva programmet och hon som spelar också tillsammans med våra fantastiska elever och andra som inte ser mig som spelar fjol. Nu önskar vi er en riktigt glad sommar också. Ni ska jobba lite dagar med att bli, men sen snart så ska ni få ett långt och välförtjänt höstdag. Nu kommer det här som vi alla har memis för vuxna och det är rektorsdag. Är det någon som kommer ihåg något i rektorsdag? Nej, det är så. Därför ska jag hålla det kort. Och lite grann eftersom att det blir lite riktat till treorna. Vi pratade ju lite igår. Och det är så många saker man vill skicka med i livet. Jag tänkte säga så att Peter, han sa att jag känner dig själv. Och jag tror att så att det var ganska klokt. De flesta tror i alla fall det. Och jag vet inte hur man lär känna sig själv. Men det han menar är att här, när vi vet vilka vi är, då kan vi också hitta det vi är bra på. Och det tror jag är viktigt. När man kristen så tror man att Gud har gett oss gåvor och då ska vi försöka utnyttja så gott vi kan. Cicero han sa att man ska begränsa sig. Det tror jag också är viktigt att lära sig leva ett balanserat liv. Så ni som har sommarlov nu, ni får sova jättelänge och upp hela nätterna och spela spel och sitta på Netflix. Men begränsa er lite så att ni också hinner läsa lite böcker och njuta av solen. Och Jesus sa egentligen, ge om dig själv. Men hans stora budskap ge om dig själv. Lev inte livet för dig. Det blir ganska fattigt liv. Ju mer vi ger, desto mer verkar livet bli fullt. Och det låter tufft att vilja ge er alla i sommar, både ni som tar studenter men även de andra elever, det är att det är väldigt stor skillnad på saker som gör mig glad och saker som är roligt. Det är stor skillnad på saker som gör mig glad och saker som är roligt. Man kan tänka att det är ju samma sak, men det är det faktiskt inte. Det är väldigt roligt att titta på Netflix klockan två på natten, men det kommer inte göra mig glad. Jag försöker gå till gymmet och lyfta metallsaker. Det är inte så roligt tycker inte jag, men jag tror att det gör mig glad. Och många gånger i livet så är det lätt att det som görs med roligt går före det som gör dig glad. Och det är nog kanske mitt tips till er alla här sommaren och ni som ska vidare i livet att göra det som gör dig glad, inte det som är roligt. Och det som gör dig glad är att det är jobbigt. Och kanske till och med inte så roligt, men det är inte samma sak. Och försök att identifiera bak, för när ni lär känna er själva som Sokrates tycker ni ska göra, så kommer ni också lära er vad som gör er glad och det är riktigt för att veta. Right? Så önskar jag världen lite till. Jag vill ha svårt att åka er. Alla framtida arbetsgivare och skolor och andra. Ni är fantastiska och skapade övermåttan underbara glömmande. Jag vill bara påminna om att Ni kommer göra så här, att de här studenterna kommer ställa upp sen för fotografering som ni föräldrar kan ta till kort på dem. Sen kommer ni få en chans att möta dem på Odenplan, bortanför kyrkogården där de döda vilar i fritid precis efter den eftermiddagen. Och sen så är den här avslutningen färdig.